Vad ska vi hitta på för spännande idag? Vi ska... Vi frågar pappa! Ja. Vi kan ju börja med att visa. Cyklarna är med, de står uppradade där bak. Mm. Så någonting med cyklar. Ha? Vem ska vi åka till? Alingsås! Du visste! Vad ska du göra i Alingsås? Träna. Och cykla. Och vem? Jag vet inte. Fråga pappa! Det visste Linnea, säger hon där bak. Ja, men pappa frågade... Hon är bike, ja, men hos Emil Lindgren. Mm. Vem är det då? Jag vet. Vad gör han? Cyklar han fort i skogen? Ja. Ska han stå där och hetsa lite när du cyklar med hjem? Vet du vad, jag tror inte att han hetsar barn igen. Han ger tips och råd till alla vuxna. Och kanske till barnen också. Om de vill ha tips och råd så kanske han ger det för att man kan bli lika bra som han. Tror du det? Brukar han vinna dem? Du, brukar han vinna där vi brukar vara och titta när ni cyklar? Fast han cyklar för elit, va? Brukar du heja? Vad spännande. Då har vi fullt med pannkakor i magen. Ja. Så åker vi mot Alingsås. Ja. Hej. Bror, körde du banan? Mm. Gick det bra? Sådär. Med ny cykeln? Mm. Det är inte konstigt att man behöver öva lite. Din hjälm sitter jättekonstigt. Jag vet, men den går inte att göra med här bak. Men är den för stor? Lite. Ja, då får du inte ha den. Då måste du ha din andra hjälm i samma fall. Men jag kan ta den sen. Sen jag får. Okej. Okay. Men nu ska de köra. Ska de köra riktigt nu då? Vad skulle de köra? 10 minuter? Ja. Rush. Mm. Vad gör vi då? Står och tittar. Håller oss av banan. Om någon kommer här så här, då passar man bara. In i skogen. Kör!
igen då. Bra Niklas. Kom igen. Hej. Race. Hej. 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 Hur leriga är de i skogen? Ganska leriga. Ganska leriga. Det ska bli kul att se hur pappa ser ut sen. Ja. När han är färdig. Och vad gör du där? Jag kör en. Du tränar på annat sätt. Med hjälm på. Det gör jag med. Oj. Men vet ni vad? Det är nästan så att solen tittar fram. Ja, alltså. Ja. Vad hänt? Gick kedjan då? Ja. Nej. Jag får själv laga den. Nämen. Kom an, häng i! Ta i då! En galning i skogen. Vill du prova banan? Ja. Åh, nu cyklar du fort, jag hinner inte med. Hallå, brosa lite då. Var banan rolig? Mm. Var den svår tror du? Ja, lite svår. Och väldigt lerig va? Det är typ en sån här vart, vad ska jag säga. Det var typ så här. Typ där som vi skulle precis stänga ut. Då var det ko och vatten. Mm. Så man vill typ, jag bromsade. Ja. Så vi skulle komma upp till den. Ja. Alltså, cykla. Och nu har vi kommit hem. Vad gör man när man kommer hem då? Tätta cyklarna. Ja. Och här står cyklarna. Tappa skor då. De ser ut så där. Ska vi se pappa se ut? Åh herregud, jag nästan tvättar bilen med sen igen.
där går pappa iväg. Ska vi börja tvätta nu då? Ja. Vilken tar vi först? Tvättmedel. Men vilken cykel tar vi först? Den nya cykeln. Mm. Den var inte lika sketen som pappas. Din var också bra, Liana. Var inte lite ledig? Så det ser ut... Nu har jag ändå tvättat den en gång. Men det är så här... Geggar man ju överallt. Så gick kedjan av också. Så nu har jag ett kedjelås där. Och så har jag ett kedjelås här. Jag tog i för mycket. Nu tar vi lite myskväll. Japp, och spelar.